Så vi har ett exempel här där vagnarna M1, den med massan 1, kommer med 9 meter per sekund ditåt. Och vi har en vagn nummer 2 som har massan 1 kg och kommer med 6 meter per sekund åt andra hållet. Vagnarna krockar och fastnar i varandra. Det är alltså en fullständigt oelastisk stöt. Vi ska beräkna hastigheten efter krocken. Så efter krocken kommer de att sitta ihop och ha någon hastighet åt något håll med någon storlek. Det första vi kan behöva göra nu det är att vi bestämmer oss för vad som är positiv riktning. Och då bestämmer jag att det här hållet åt höger är positiv riktning. Då kan man markera lite grann i sin figur där bara att visa att det här är plus. Så, vid stötar är rörelsemängden bevarad. Så, vi kan räkna ut rörelsemängden före stöten och sätta den lika med rörelsemängden efter stöten. Och rörelsemängden före stöten, ja, den kommer ju då vara rörelsemängden för den första vagnen plus rörelsemängden för den andra vagnen. Så rörelsemängden för den första vagnen är alltså M1 gånger V1. Och rörelsemängden för den andra vagnen är M2 gånger V2. Och rörelsemängden efter stöten, ja då kommer ju båda vagnarna röra sig gemensamt. Så den totala rörelsemängden där kommer då vara M1 gånger V2. Nej, förlåt, det hade varit bättre om jag kallar den för U. Så vi kan kalla den för U2. Man brukar ange hastigheterna efteråt som U istället. M1 gånger U plus M2 gånger, ja, samma U. De rör sig ju med samma hastighet efteråt. Så det här uttrycket kan vi istället, om vi bryter ut ett U, så kan vi skriva det som U2 gånger M1 plus M2. Det är lite dåligt med plats där. Så jag bryter ut den och så tar vi gemensamma massan gånger den gemensamma hastigheten. Och då ska vi bara sätta in det vi känner till. M1 vet vi var 2 kg. Multiplicerat med hastigheten för vagn 1 som var 9 meter per sekund. Och sen ska vi lägga till massan för den andra som var 1 kg gånger hastigheten för den andra som vi nu måste tänka på är negativ. Eftersom vi har satt positiv riktning ditåt, då blir negativ riktning ditåt. Så den här hastigheten är negativt 6 meter per sekund. Om vi räknar ut vad det blir så får vi då 18 plus 1 gånger någonting negativt. Så det här blir negativ 6 plus 1 gånger minus 6 blir minus 6. Så vi får 18 minus 6 som är 12 kilogram meter per sekund. Det är då rörelsemängden före. Och rörelsemängden före ska vara lika med rörelsemängden efter. Så vi får att 12 kilogram meter per sekund är samma sak som U2 gånger massorna 2 plus 1 kilogram. Det här uttrycket. Och 2 plus 1 blir 3, så det här medför att U2 är 12 delat med 3. kilogram. Och alltså 4. Så vi får att hastigheten efteråt är 4 meter per sekund. Och vilken riktning har den nu då? Jo, det visar sig ju att det är inget minustecken här framför. Det kommer betyda att den kommer röra sig i den positiva riktningen. Vi får svaret i den positiva riktningen som vi har definierat sen igen. Hade det visat sig vara ett minustecken här i lösningen, då hade det inneburit att den alltså är på väg åt motsatt håll från vad positiv riktning är. Så svar. Hastigheten efter stöten blir 4 meter per sekund åt höger.